tips och tricks. Serv. Naturligtvis 16 cm. Och ett lågt uppkast. Välkomna till kvällens avsnitt tips och tricks. Serv. Första tipset är att man ska inte dölja, men man ska lura i serven med olika rörelser. Så man har en rörelse innan och sen träffar man bollen och sen gör man en annan rörelse sen. Och detta är för att visuellt lura motståndaren. Ett sätt kan vara till exempel att man träffar under bollen men går över efteråt. Så motståndaren tänker fan det är överskruv med rörelsen. Eller tvärtom. Det är max överskruv i den serven men jag går ner efteråt för att lura. Kan jag tvärtom. Underskruvar den men jag går upp efteråt för att lura motståndaren. Man kan ju överdriva och man kan underdriva såklart med allting annat. Man kan även göra samma sak i skopan. Överskruv men ser ut som underskruv. Och tvärtom. Underskruv men ser ut som överskruv. Tunn träff ger i regel mycket skruv. Tjock träff ger i regel mindre skruv. Så försök att titta på träffen om ni kan. Annars lyssna. Man kan ju träffa bollen på olika sätt i serven också. Det är ju ingenting som man lätt tänker på. Liksom. Men det är ju faktiskt så att man kan träffa bollen tunt i serven. Och då får man lite mer skruv i serven. Då kan det se ut så här ungefär. Där träffar jag bollen tunt och då hör man inte lika tydligt när jag träffar bollen. Sen kan man ju också träffa bollen tjockt i serven. Och då blir det ju mindre skruv än när man träffar bollen tunt. Och då kan det se ut så här till exempel. Och då hörs det lite mer än när man träffar bollen tunt till exempel. Slutligen, när man har servat så ska man ställa sig spörsmålet. Vad händer efter serven? Tusen tack för att ni tittade.